Hej allesammans och välkomna tillbaka till en video. Hej allesammans och välkomna tillbaka till en video. Jag har redan spelat in denna video en gång, men jag måste spela om den för jag såg förjävla ut i videon. Plus att det var jättekonstig ljussättning. Så jag spelar om denna. Klockan är nu 14:49 en torsdag eftermiddag. Idag så tänkte jag göra en haul för er, för att en haul. För det har ni frågat efter, eller ni har verkligen varit väldigt positiva till att jag ska göra en haul. För jag har sagt till er att jag har köpt en del på den sista tiden och jag frågade er, vill ni ha en haul? Och ni bara, ja, jag vill ha en haul. Typ. Så, jag tänkte uppfylla er önskan och visa er det som jag har köpt. Jag vet inte om det är speciellt mycket, men det var ganska många små saker insåg jag förut när jag spelade in den här videon, men nu måste jag spela om den. Great. Men jag insåg att det var ganska många små saker som tog upp väldigt mycket tid, så jag ska försöka vara lite snabb med det och kom ihåg att säga priser på allting, för det vet jag att jag glömde bort. Men det jag kan börja med är den här tröjan jag har på mig, och den kommer från Lindex faktiskt. Jag handlar inte så ofta på Lindex, men jag ville visa ett par byxor där inne som jag hade prövat förut, som var väldigt så här slappa, typ så här pyjamasbyxor nästan i så här mönster som jag filmade i min vlogg. Så jag ville bara visa dem för mamma och se vad hon tyckte. Men det slutade med att jag köpte denna mysiga stickade t-shirt, kan man säga. Jag vet inte vad man kallar sånt, en tröja typ. Och det är en liten hund på och en text där det står Frenchie, tror jag. Alltså jag tror att det står det. Och sen är den gul, och eftersom att jag har blivit lite besatt av gul nu till våren, så tyckte jag att det skulle vara super nice med lite gult i kläderna. Lite gula detaljer och sådär. För ni ser, jag har gula solglasögon. Jag måste ju tänka på att matcha mina kläder. Så jag tyckte det var en jättebra idé att köpa denna tröja. Och den kostade 249 kronor. På Lindex så köpte jag även, eller mamma köpte den här till mig. Och hon köpte även min tröja. Eller hon köpte för sig allt på Lindex. För att vi var lite badass och köpte saker när vi typ inte fick. Så den här fick jag också. Det är typ en scarf som man kan ha runt halsen. Och runt armleden. För det har jag sett att många har, i alla fall bloggerskor, och det ska jag börja ha för jag tycker det är jättefint. I alla fall när det bara hänger där lite diskret, alltså att den bara är där fast man typ inte märker att det hänger jävla fjäder på armen. Sen så kan man ha den runt midjan, och det har jag börjat ha, alltså att man liksom sätter den i så här i bältremmarna, eller vad man säger. Och den här kostar 99 kronor, jättesnygg. Köpte även strumpor, jätteintressant. Men det var 3 för 2, så... Det var typ det som jag köpte på Lindex. Igår så var jag på Åhléns väldigt snabbt för att jag letade efter en almanacka. Men jag kom därifrån med lådor. Det var lite så här oklart. Det är lådan som låter, don't worry. Så det här är det jag kom därifrån med. Och det är alltså bara en liten så här låda som man kan förvara saker i. Så den här kostade typ 59. Och den här kostade typ 79. Så en stor och en liten har jag köpt för att... Jag tycker att jag behöver lite färg i mitt rum. Här i har jag typ kameror, minneskort, sladdar, batterier och sånt. Och här i har jag bara lite så här små plock som jag inte vet vad jag ska göra av med. Och det köpte jag i alla fall inne på Lens. Jag har varit i Mall of Scandinavia med Fredrik. Och då köpte jag, jag vet inte, 4 plagg, någonting. 4 plagg tror jag. Som en början på min vårgarderob. Och då köpte jag, alltså den är lite skrynklig nu. För den har legat ganska så här knägglad. Men det är en läderkjol från Zara. Och så här ser den ut. Jätteenkel. Simpel. Dragkedja där bak. Den har lite detaljer med sömmar som går igenom lite kors och tvärs. Och den här kostar inte mer än antingen 189 kronor eller 199 kronor. De plaggen som jag köpte på Zara kostade inte över 200 kronor. Så jag kommer faktiskt inte ihåg vad allt kostade. I alla fall, så den köpte jag, och jag köpte i storlek XS, tror jag. Jag köpte även en blus. Ni vet att jag har den här i grå, om ni har följt mig ett tag. Men er som inte har gjort det, hej och välkommen. Jag köpte den här blusen, och den är en ganska typisk blus som man köper när man är på Zara. Men jag tyckte den vita var så himla fräsch, och jag tänkte att det kommer bli asnice i sommaren. Och den här kostade, undrar om det var den här som kostade 199 och de andra 189. Den andra tröjan, eller blusen, eller någonting,
som jag köpte på Zara är denna. Och det är liksom en magtröja som först har en vit t-shirt under. Eller alltså, ja, en vit tröja under som är ganska så magkroppad liksom. Och sen en nättröja över som är lite transparent. Och sen så har den liksom sömmar som är i form av en bygel typ. Jag tyckte den var skitcool och väldigt annorlunda. Och den här kostade nog 189 kronor på Zara. Och jag tog i storlek small. Jag säger mina storlekar så att ni inte frågar mig sen. För att det är frågor som jag brukar få. Liksom vilka storlekar som man kan jämföra. När jag var i Mall of Scandinavia så gick jag även in på H&M. För att bara för att gå in på H&M för att det är alltid nice. Så jag köpte en kjol på H&M. Och som ni ser, hur bra matchar inte det här? Jag kan lägga in en bild på de här plaggen tillsammans här. För att jag hade det här på mig i skolan igår. I alla fall den här kjolen, och jag tyckte den var jättesöt. Den är liksom verkligen veckad överallt och är väldigt volangig. Jag tycker det ser ut som en så här prinsessbakelse. Min pappa tyckte inte alls om min outfit med de här två tillsammans. Så jag blev väldigt ledsen. Jag såg väldigt gullig ut kan man säga. Jag fick väldigt många kommentarer. Jag bara, jävlar så jävla söt bra. Jag bara, tack. I alla fall, och den här är i storlek 34. Och kostade 500 kronor. Precis. Den är jag faktiskt väldigt nöjd med. Jag tror att den kommer att vara jättesnygg till sommaren. Och den är lite lång så jag funderar på att klippa den sista volangen runt om för att få den lite kortare. Jag och Martina har även köpt kläder tillsammans på senaste tiden. För att vi har samma stil och då blir det liksom att vi... Det är lika bra att köpa samma kläder för att om man ändå ska låna av varandra eller om man ändå har likadant så kan man bara köpa den tillsammans. Så vi har först köpt en korsett tillsammans som trendar väldigt mycket just nu och vi tycker det är så jävla snyggt för att det passar så bra till våran stil. För att det här är något, för att jag och Martin, vi är väldigt vågade av oss. Vi gillar att liksom ta lite risker med våran klädsel och klä oss hur vi vill typ. Vi tycker att en korsett är skitsnyggt. En vanlig svart korsett med silverdetaljer och sen så är det såklart en snörning här i mitten och den kommer från Zara den här och vi beställde den på nätet för att den är alltid slut i butiken och vi tog i storlek XXS och den passade oss jättebra, alltså den är nästan lite för stor. Det här är som en small tycker jag. Så det skulle jag säga. Jag menar alltså den var skitsnygg och den kostar ungefär 179 kronor kanske. Inte mer än så. Sen har vi även köpt en nättröja tillsammans. Jag har den inte här hemma. Men jag kan lägga in en bild på Martina. Här. I den. Jättefin. Den kommer från Gina Tricot. Och den kostade 200 kronor. Så då blev det 100 kronor var. Då tyckte vi att det var jättesnyggt att ha en t-shirt över. Som man har klippt lite. Så att det är liksom man ser ärmarna. Så ni ser ju Martina här. Jättefin outfit. Så den är vi jättenöjda med. Och vi köpte den i storlek XS. Det är typ det som jag och Martina har köpt tillsammans. Och sen så har jag köpt typ smink. För att mitt smink börjar verkligen ta slut. Så jag har köpt dessa. Och det är två produkter från L'Oréal Paris. Det är först en CC cream. Den är liksom vit. Och sen så är det liksom lila prickar i som man ska värma. Alltså man lägger den i ansiktet och så värmer man upp. Och så blir det sin hudfärg. Fast det blir inte hudfärgen alltså det på pricken. Utan den är ju i nude. Men jag tycker den fungerar jättebra. Och det känns knappt som att man har någonting i ansiktet. Och därför tycker jag om den jättemycket. Och sen köpte jag en Brow Artist Plumper. I alla fall så den ser ut så här inuti. Och det är alltså typ bara en ögonbrynsmascara kan man säga. Alltså jag har ingen aning om vad de här kostar. Förlåt. Jag tror att den här kostar typ 200 och den här kanske 100. Rätta mig om jag har fel. Sen har jag även varit inne på Skorett. För att vi fick hem någon så här värdecheck i brevlådan, jag och mamma. Så vi drog till Skorett och passade på att köpa ett par skor liksom. För att jag har slitit ut väldigt många skor så jag behövde ett par nya. Så jag har köpt ett par nya från Kay Cobbler. Om man uttalar det så, jag vet inte om jag gör det. Men, så jag köpte bara ett par vanliga sneakers. Det här är typ beige mockaskor som ser ut så här. Och det är typ som en knut på framsidan. Jättesöta faktiskt. De här kostade 1000 kronor och så hade jag en värdecheck på 500. Så då kostade de 500. Så jag är jättenöjd med de här och de är jättesnygga tycker jag. Verkligen kommer funka till så himla mycket till våren. Till skor så behöver man ju strumpor, eller hur? Så jag och mamma köpte varsina
nätstrumpor i färgen vit. För att det såg vi att de hade i deras katalog som vi hade fått hem av någon anledning. Så vi såg i alla fall att de hade dessa och vi bara, ja men de var jättesnygga. Så det här köpte jag och mamma. Och de kostade 59 kronor styck. Det sista plagget som jag har köpt, som jag är typ så himla nöjd med, är mina nya kostymbyxor. Och de är faktiskt på mig för att jag ville visa dem och jag tyckte att de passade jättebra till min outfit. Okej, så om ni ser så är det kostymbyxor som sitter väldigt högt upp. De har liksom väldigt djupa fickor. En ficka. De är ju liksom väldigt vida ner till. Ja, alltså nu ska jag försöka balansera på ett ben, men de är väldigt vida här som ni ser. Så det är väldigt, det är ju flare kostymbyxor. Jag tycker de bara satt så himla on point. Och de här kommer från Mango och kostade 500 kronor. Men de är väldigt långa, alltså de är typ så här mycket för långa för mig. Så jag ska lägga upp dem. Men det är nog lättare för er att se hur de sitter på om jag lägger in en bild här. Men jag försökte visa er så gott jag kunde. Så ja, det ska vara allt som jag ska ha köpt på senaste tiden. Om inte så har jag inte kommit ihåg vad det skulle vara. Jag har köpt ett mobilskap för väldigt länge sedan, men det var ju ganska länge sedan. Det borde ni ha sett redan. Det är ett skal från Glitter. Men det är typ det. Så jag hoppas att ni har haft en jättebra vecka. Jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Så ses vi i nästa igen. Puss och kram!